Välkommen till Carnea. Vi erbjuder utbildning inom projektledning. Stärk er förmåga att driva framgångsrika projekt. Framgångsrika projekt håller tid, kostnad och levererar kvalitet. Carnea har över 20 års erfarenhet. Vi erbjuder utbildning, konsulttjänster och IT-lösningar inom projektledning. Ni lär er metoderna som används av de bästa projektledarna. Sedan 2010 har Carnea utbildat drygt 200 kollegor till mig. Och vi är mycket nöjda och kan på det varmaste rekommendera Carnea som leverantör. Carneas utbildningar varvar teori med praktiska övningar och ger er verktygen för att driva framgångsrika projekt direkt efter utbildningen. Carneas föreläsare är utbildare och konsulter som har lång erfarenhet och briljant pedagogisk förmåga. Carneas utbildningar passar både nybörjare och erfarna projektledare som antingen vill fördjupa sina kunskaper och avancera sig eller vill certifiera sig inom PMI, IPMA eller PRINCE 2. Höj er projektkompetens, leverera projekt i tid, till rätt kostnad och med högsta kvalitet. Gör som andra framgångsrika verksamheter. Boka din utbildningsplats hos Carnea.